Tjena, det är Jens tillbaka med en ny video och som ni ser så är det NHL 14 och jag tänkte gå in och spela Ultimate Team för absolut första gången och ja, det ser bra ut det där. Ange ditt lag ett namn, jag vill inte heta Jansson 39 i alla fall. Byggda bara för att jag hade petat så de senaste byggda FC. Nej, det är fotbollsklubb. IF. Byggda IF. Ja, varför inte? Jolo Swag. Vad ska det här heta då? Biff. Nej, men det blir ju Brynäs. Jag känner för en hedlig. Kan man inte ta typ siffror? Jolo, nice. Jag ska ta en... ja, vad ska vi ta? Det vill bara ta en random. Tar BIG. Öppna ditt gratis paket. Yay! Nu vill jag säga första paket på Ultimate Team på NHL 14. Se vad vi får då. Stabila bronsspelare i alla fall. Och vi fick några guld i alla fall. Fraser. Corsillo, han är ganska rutinerad ändå. Jävla slagkämpar fick vi typ bara. Fick vi någon som jag känner igen här eller en AIK? Alltså, jävla finländare bara. Ingen mer där av en telesko. Oh, han verkar hygglig. Sen fick vi Los Angeles tröjna. Oh, det var väl okej liksom. Mm-hmm. Butik. Oj, har jag fått ett gratis paket här eller? Ska vi se här. Jag tror jag måste väl vara så. Här har vi det. Två stycken. Come on! Nu bara... Pavel Datsyuk typ. Kopitär. Oj. Prospal. Ja, det var väl inte det bästa. Men... Det dög väl. Ja, det dög. Tyckte jag i alla fall. Ska vi komma till sju... Men alltså, vad jäkla... Skicka alla... Skicka... Men, kan man inte skicka alla, eller? Till min samling. Ja, det är lika bra. Nu ska vi se här då. Var det till gratis paket jag hade? Jajamän! Kom igen nu då. Det här är viktigt. Mycket viktigt. Åh, är det någon stabil... Se vad är det för jävla dasset? Finnas en guldspelare. Ja, det var inte mycket det där, kände jag. Några kontrakt över inget fel på. Och en tränare. Ja, det dög väl. Det dög väl i alla fall. För att vara gratis paket så. Var det väl helt okej. Ska vi se här. Inget mer. Inte ens lite. Tråkigt. Mycket kostar de här då? 17 000. Jäklar. Just, man kan väl typ ta pengar så här från sitt förra. Man får så lite. Jag vet inte hur mycket pengar jag hade. Lös in puckbelöning. Jag hade typ 15 G. Yeah, 900 coins. Fett värt. Jag som sitter och chillar med 900 coins i mitt lag eller? Alltså det där, jag hatar det här. Visa inte igen nu då. Men visa inte igen, tack. Bra. Inte han. Stabil första femma känner jag. Bra goalie. Men herregud. Känns som det kommer ta ett tag att få ihop ett ganska hyggligt lag. Men jag har inte lagt till med de här i min samling heller då. Men ja. Okej, nu tänkte jag gå in och spela en match här med mitt otroliga lag också. 17 line-säsonger. Jag har lagt till sånt här också. Jag hade ingen aning om faktiskt. Ja, vi går väl in och spelar en sån match då. Och jag köpte den här Emerson Irem. Han köpte jag för mina otroliga 900 coins som jag har. Det här är mitt lag. Ja. Mer än så här är det inte liksom. Det är det jag har att spela med kan man säga. Så gå in i första matchen. Online matchen på Ultimate Team då. På Division 10 är jag och chillar i.
Toronto Maple Leafs. Kan vi se, jag får se. Jag lovar att han har en jävla mon... Nej, får man inte ens se hans lag, tråkigt. Men lovar att han är så här som har sitter och spelar typ 200 dagars playing time och bara yes! Första han gjorde när han gick in på NHL, spelade alltid med team och det blade ner 500 spänn av Microsoft Points och köpte paket. Och 10 matcher har han spelat i alla fall. Han hade ju den där backen, vad heter han? Åh, Johnson. Jack Johnsons bror i alla fall. 15 poäng, jag tror han är back i alla fall. Men ja. Ja, vi får väl se hur matchen går då. Oj, där har vi ju första målet. Sätter ju nästan direkt. Det är Irem som skapar chansen alltså. Ganska viktigt att jag köpte han, kände jag för. Går in trots skott, målet, sen släpper en liten retur. Sen har vi Prospal, så man kan sätta en direkt. Hans, oh, han försvarsspel verkar vara lite smådarrigt, men... Aja! Ska vi se om vi kan göra ett mål i powerplay kanske. Ta teken, jajamän. Lägger över den. Måtta skottet. Ah, okej. Och han slänger ut den. Men alltså jag känner att det kommer få bli mycket roligare med Ultimate Team nu. Om de har lagt till så här divisioner. För Ultimate Team förra året. Jag tyckte det var ganska värdelöst. Spelade typ 30 matcher kanske jag gjorde. Jag tyckte det var helt värdelöst. Liksom, jag spelade några matcher. Fixade ihop mitt, liksom, mitt lag som jag ville ha så här. Med så här flera ganska bra spelare. Oh. Med massa NHL-spelare och så. Och sen hade jag ju typ ingenting att göra med liksom. Men nu liksom när kan man ju kriga sig till division 1 och... Ja, det känns mycket nice. Det är som på FIFA liksom på Ultimate Team. De är när de har lagt till divisioner och så. Så det kommer bli ganska nice känner jag då. Men det här powerplay gick väl inte så vidare känner jag. Chatt, det är närmare han som har powerplay. Aj, nu då Irem. Idem! Jag vet inte hur man uttalar det men inte. Oj, han bara glider igenom. Ah, skjut. Nej. Nej, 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 nej. Oj, oj. Oj, nej. Och det där var första perioden avklarad då. 1-0 fortfarande. Inte hände inte så mycket. Han hade några chanser så här. Men som jag är ganska nöjd ändå med min målvakt. Även fast han är en bronsmålvakt och typ 60 totalt eller något sånt där var han. Men han har ändå räddat ganska många skott. 7 skott tror han hade så. Helt okej känner jag ändå. Och jag känner att ändå att han är inte så otroligt bra. Jag vet inte riktigt vad han har för lag, men han har nog några ganska bra spelare i alla fall jag har sett att han har så. Nej, fan i helvete. Ja, där är det väl också lite småtaskig målvakt. Ja, jag tappar pucken i egen zon. Jag vet inte fan vad min andra back var så. Det är ju chill, det är chill. Men då får vi sätta en... Alltså, den där jävla... Oj. Men fan... Åh, oh, vilken räddning! Åh, oh, jäklar, vilken räddning han gjorde då. Kanske inte ska köpa en ny mål sen då, känner man ju. Jävlar, jag vill så fan senare pris på den där, alltså. Passar över igen. Oj, oj, oj. Den där plocken, du. Oj. För att det var liksom 60 totalt så är det där helt sjukt, ja. Ja, det där var andra perioden. Hände inte så mycket faktiskt, men jag hade några chanser. Min målis gjorde en galet bra räddning och han gjorde ett mål. Det var typ det. Men 1-1 är ganska jämnt, alltså jag måste känna att jag verkligen vill vinna den här matchen. Vill vinna första matchen i Ultimate Team, så det hade varit riktigt nice, kände jag. Så jag ska försöka kämpa på, men det är inte så lätt när man har en jävla... Jag vet inte fan vad jag har för spelare i mitt lag egentligen. Typ en bra femma liksom. Det är den här som är inne nu. Och det är Idem. Idem! Oh. Det är liksom han som är bra känner de andra. Ni jävla vet inte fan vad det är för något. Ja, ja. Nu är de väl hela jävla laget. Men sänka nu. Sänka han. Nu ja. Sådär gör man bara inte. Vem är det? Hoppas att han är lite tung i alla fall. Hoppas han är tung. Kom igen. Blocka skottet. Nu, tryck. Oj. Fan. Känns som den där grabben är lite tungare än mig. Ja, det där var nog inte det bästa jag gjort. Fan, min spelare var ju typ 1,70. Han var typ 2,10. Kändes som det inte var det bästa jag gjorde. Men vadå? Fick ut en spelare. Jag vet inte riktigt vem det var. Jag deras lag kanske också var en helt random. Jag slagkämpa han har. Vem vet, men... Aja. Det kunde ju vara bra i alla fall. Nej, fy fan.
Känns som, jag är lite da tung tackling. Lite darrig med, nej. Lite darrig med min mål känner jag nu. Jag är inte riktigt säker att ha han där bak, men ja. Nej, vad fan gör back? Alltså, det här är så jävla tråkigt spel. Vad gör backarna? Jag glider upp. Jag kan inte styra dem någonting. Så tråkigt. Det är så tråkigt. Irem, där har vi han. Äntligen. Alltså, man blir lite nervös när man ligger under. Då kliver han fram ju. Den var riktigt viktig, det där målet alltså. Nej, släpp inte in en. Alltså, du, min mål är så... Litar verkligen inte på mina backar heller på grund av att jag har... Jag har väl typ 2 guldsbackar och de är typ 78 och det är inte så himla bra. Sen resten av backarna är typ 60. Nu då, vem är det? Brooks. Han känner... Oj! Brooke! Brooke Brooksen. Oj, han bara glider! Vad fan är det för skott? Vart är backen? Håll den här grabben under kontroll. Så herregud. Sänkan. Gå på nu första femman in äntligen. I dem. Han passar bara inte pucken. Han kör sitt eget race. Fan. Det här är inte bra. Kom igen nu. Upp med pucken. Men för fan upp med pucken. Trögfattade. Nu jävlar. Om det är någon gång det ska hända så är det nu. Om det är någon gång det ska hända. Yes! Yes! 11 sekunder kvar. Sätt den. 3-2. Fasen vad viktigt. Det är Irem som ligger bakom det såklart. Vilken lirare. Vilken jäkla lirare. Nu är det bara hålla ihop det här. Please. Oj då, vad gör jag? 5 sekunder. Snälla. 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 Nej. Åh, herregud. Men dra åt jäklar, ja. Det var inte långt ifrån, men 2. Jaha, det är så där man de kör. De kör med NHL-grejerna. Ja, men det är så där. 2 poäng. Kirra ihop i alla fall. Och den var riktig. Ja, det var väldigt nära. Så Irem är väl första. Jajamän. 1 mål, 2 assister. Vilken jäkla lirare. Men det var riktigt nära att han satt den där i slutet. Men det är nog slutet på videon, så gilla gärna videon om ni vill se fortsättningen. Och se fortsätta när jag... om ni vill se att jag fortsätter med den här Ultimate Team. Kanske en serie så här. Jag försöker ta mig till Division 1. Men ja, vi får väl se. Så ja, det är slutet på videon. Gilla, prenumerera, kommentera vad ni tycker också. Så hej då!